Kan ni förstå att det är julafton idag? Det är helt otroligt. God jul på er och varmt välkomna till en ny video på kanalen. Idag så tänkte jag dela med mig av riktigt sjuka julfotografier, alltså familjefotografier som man bara i alla fall, jag hoppas att ni kommer gilla dagens video. Innan vi drar igång så dagens shoutout går till Julia Jämting. Och en sista sak som jag vill säga och påminna, att ni har fortfarande chans att vinna lite fina saker på min julinstagram, på min Instagram. Gå in på Valin Lea för att ha chansen att vinna lite, något fint, en sen julklapp eller något liknande. Jag tycker att vi kör igång den här sjuka videon på en gång. Okej, vi kör igång med den första bilden här som ser grovt redigerad ut. Alltså vad är det här? Det här är alltså en bild. Jag vet inte om det här är syskorna i familjen eller vad det nu är, men det är en familjebild. Alltså gud, det är så sjukt. Det är så sjukt så jag kan inte riktigt förklara. Det är tre stycken av familjen som står på knä och är renar. Och så har vi då tomten som kör den här släden som inte existerar. Antingen så säger tomten hej hej, eller så är han på väg att daska den framför på rumpan. Nej, jag vet inte. Det ser verkligen, alltså nej, det här, alltså visst man kan ju ha fyndiga julkort, det finns ju mycket så här roliga familjebilder man kan göra. Men det här var faktiskt inte ett av dem, det här var, ja, jag vet inte, finner inga ord. Då ska vi se nästa bild här, och herregud. Här har vi tre stycken barn som sitter i tomtefars knä. Den här tomtefaren, alltså faren, den här Santa Clausen is a bad Santa. För att den här tomten har en blå tira. Kul att titta tillbaka så här. År 2019, hur såg julfotografiet ut då? Och så ser den ut så här. Ja, det var krig igår med renarna. Alltså, eller var det Nisse som blev förbannad på mig? Säger han då, tomten. Ja, känns. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, det känns sådär om jag ska vara helt ärlig. Åh, alltså bad Santa, på tal om bad Santa, här har vi någonting sjukt. Vi har en jättesöt liten flicka som har skrivit ett brev till tomten. I love Santa. Bam. Det står inte Santa, det står Satan. Alltså Satan. I love Satan står det där. Det var ju lite kul. Alltså stackaren, hon, det är inte så lätt att, alltså man kan inte stava rätt alltid. Man måste ju lära sig någon gång. Och hon är ju i utvecklingsprocessen här, ser man ju klart och tydligt. Men I love Satan. Så ja, alltså så tokigt. Åh herregud, den här är nästan lite creepy. Alltså vi har, det ser ju ut att vara i typ en fotostudio. Det ser väldigt redigerat och arrangerat ut. Vi har en mamma och en dotter förmodligen. Och i bakgrunden så står alltså tomten. Ja, jag tycker kanske att det hade varit trevligare om tomten var med på bild. Och liksom att de satt som i en familjebild, om nu pappan var tomten. Nej, tomten är tomten. Så missförstår mig inte rätt, men ja, jag tycker det ser creepy ut när han står där bak i fönstret och bara shh, vad ska jag göra nu? Shh. Eller shh, jag kommer och lägger in massa julklappar. Ja, men det är en tolkningsfråga. Allt här i livet är en tolkningsfråga. Så är det med den saken helt enkelt. Åh herregud, det här. Ett avancerat julkort. Vi har alltså ett gäng här, en familj som står och ska förbereda sig för det grymmaste julkortet ever. Alltså, de är, hör och häpna, en ljusslinga. Det var väldigt innovativt, alltså. Här har vi en man som står och ska sätta i stickkontakten till den familjära ljusslingan. Är inte det här helt otroligt? Det är för bra för att vara sant. Hur glad skulle man inte vara om man fick ett julkort med en familj som såg ut så här? Mhm, tänker. Nästa bild är rent utav sagt creepy. Den är riktigt creepy. Ja, det är en man som håller i sitt barn. Det är inte ens ett barn, det är en docka. Som sitter, alltså vad sitter hon iklädd? Typ en handduk, jag vet inte. Och så har han då en tvilling bredvid sig, Nej men alltså, en riktigt grov hund. Som sitter med en snögubbetröja, stackaren. Jag vet inte, det känns bara konstigt.
hunden med tröjan, mannen där med dockan i famnen. Vem tar bilden? Är självutlösare, så är det verkligen Mr. Lonely. Så det är drygt. Alltså, vad gör man? Man måste ju ändå försöka göra det bästa utav julen. I en sån här läge, en skarp situation som denna, då tar man till det mesta. Man får klä på hunden, pappa, dotter. Ja, det får bli vad det blir helt enkelt. Alltså, herregud. Här har vi en annan familj som skulle... Ja men ta, det här är väl säkert nu självaste julafton, och de tänkte vi tar en fin familjebild med hundarna och hela köret. Men ja, hundarna har annat skoj för sig, de var inte taggade att vara med på bild, utan de hade annat för sig helt enkelt. Och alltså, det vart ju ändå en bra bild. Alla glada, så att väl genomfört familjen Juck. Nästa bild är ju då en pappa som håller på att pynta granen, och så hans två små flickor som är så taggade på att julen är här. Den här bilden är ju lite kul, för att man ser ju då underkläderna på bilden. Och nu finns det så många som kommer kommentera: vadå, killar kan också ha string? Ja, då kan killarna ha string. Det säger jag ingenting om, men jag tycker ändå att bilden ser lite kul ut. En fin typ, inte så här kanske familjebild, men ändå så här, vi tar en bild nu för att komma ihåg julen. Så bara bam, pappa svingar i bilden. Ja, ganska kul. Den här jultomten hade lite för mycket glögg, för att säga det så. Alltså, hur ser den här masken ut? Oh my god. Pojken där ser inte överlycklig ut över att få träffa tomten. Det här kommer bli en mardrömstomte, scary tomte, inte, alltså det här är nog Satan. Nej men alltså, allvarligt talat, den här pojken tycker typ synd om, han vill inte vara där i tomtens famn, och jag förstår han. Alltså det är inte så kul när det ser snett ut så där i ansiktet, och alltså nej, alltså den är creepy, riktigt creepy. Jag hade bölat om jag var en unge på typ 3 år och så såg jag en tomte som såg ut så här. Och gott folk, så vi har kommit till den sista punkten här, som jag inte riktigt kan sätta fingret på vad det är. Men det här är i alla fall en familj som har bestämt sig för att ta ett fint julkort. Och deras son eller dotter sitter och är liksom redo. Ser väldigt så här påsande ut, och mamman är med, och pappan. Det känns bara verkligen som att det är awkward. En awkward vibe i den här bilden, och jag känner att ja, jag finner inga ord. Jag håller tillbaka mina tankar. Nej, jag ska bara, nej men allvarligt talat, jag tycker bara att jag tycker att bilden ser lite creepy ut helt enkelt. Men för andra kanske det ser helt normalt ut, vad vet jag. Det var det. En annan familj som lyckades få till ett rätt awkward julkort, det är ju denna. Alltså bebisen och pappan i blöja typ, eller underkläder, I don't know. Och så står det alltså Happy Holidays med, som ett, ja, en grej över bröstet. Och så har vi då lilla mamma som en ängel. Jag förstår inte riktigt den här nakenheten i bilden. Men de lyckades ju få till ett speciellt julkort, kan vi då minst sagt säga. Hörni, det var alla mina lite komiska julbilder för idag. Jag hoppas att ni tyckte det var lite kul, att ni fick ett break i allt julbakande eller paketinslagning julafton. Tusen tack för att ni tittade, glöm inte att tumma upp, för då blir jag superduper glad. Och jag önskar er återigen en fantastisk jul och gott nytt år på er alla fina fantastiska följare. Tusen tack för att ni är världens bästa, och missa inte chansen att vinna fina priser på min Instagram. Valin Le heter jag där. Och för att hålla er uppdaterade om kanalen och så vidare, så följ mig jättegärna där. Och vill ni hamna på dagens shoutout, kommentera det nere i kommentarsfältet. Ha det bäst och ta hand om er nu, och njut av julen. Ät massa gott, njut av ert sällskap, och njut av de små sakerna också. Ha det bäst, hejdå!